Och då tar vi oss vidare i programmet och då får du sätta dig och ta med alla mina grejer och liksom vila ut i din sjukdom här. Och då släpper vi fram Gulan. Yes. Jan Gulliksen som är ordförande i något som heter Digitaliseringskommissionen. Och Jan är också professor på KTH i människa, dator och interaktion. Stämmer? Det stämmer alldeles utmärkt. Bra. Du får förklara det här med Digitaliseringskommissionen lite närmare. Vad din presentation ska handla om är digitalisering av samhällsfunktioner. Och det är ju det som kanske kommissionen jobbar med då. Vi får se lite vad det kommer att handla om. Och det, den intressanta underrubriken då. Hur når vi alla, hur ger vi alla lika möjligheter? Och det här knyter ju väldigt väl an till det som Lina pratade om. Som en fortsättning på det här demokratispåret då. Ja. Så varsågod. Jan. Tack så jättemycket. Nu vet jag inte vad Lina tog vägen, men låt mig börja med att gratulera både Borås och Lina till ett så förträffligt val av pristagare. Jag kan inte tänka mig en bättre kandidat för de här sakerna och ett jätteinspirerande anförande också. Jag ska försöka berätta lite grann, och som vanligt så är det som så här att jag har en massa bilder och sen så improviserar jag lite grann utifrån dem och hoppar lite mellan, fast jag har en funktion som gör att jag kan göra det utan att ni behöver se hur jag hoppar mellan en mängd olika bilder. Vem är jag då? Jag kallas för Gulan av alla möjliga. Jag är professor i något som heter människa, dator och interaktion på KTH numera. Har länge varit vid Uppsala universitet innan dess. Jag leder, nu låter det som om mikrofonen ibland försvinner också. Jag leder något som heter Digitaliseringskommissionen också, som jag kommer in och berätta lite grann om så småningom i det här. Men låt mig börja i det som är min vardag som upptar så att säga 100% av min arbetstid. Jag är skolchef på KTH. Datavetenskap och kommunikation heter det som vi håller på med. Och det är alla upptänkliga, mjuka aspekter på datavetenskap. Det vill säga vi bygger inte själva hårdvaran, det gör andra där. Men däremot alla upptänkliga sätt man kan hantera det hela. Min vice skolchef Danica Kragic, som är professor i robotik, som ni kanske känner till där. Också en fantastisk förebild vad gäller just robotik och hur den kan hjälpa folk som har särskilda behov att faktiskt föra ett drägligt liv trots de funktionshinder som man har i olika sammanhang. En av mina andra medarbetare, professor Kristina Höök, Kia, som håller på med känslor och datorer och olika sådana saker. Det här är typiska exempel på det vi håller på med. Visualiseringsteknik, eller för att inte tala om fur hat där uppe som står på British Museum eller precis har slutat vara där och flyttat tillbaka till Sverige, som är ett levande ansikte fast projicerat som man faktiskt kan tala och interagera med i olika sådana sammanhang. Det här är den vardag jag håller på med på alla upptänkliga sätt och vis. Och alltid i mitt forskarliv så har en drivkraft varit det här att hålla på med att jag tycker att tekniken måste bli mer användbar. Ett gammalt slitet begrepp från 80-talet nästan i det hela. Men faktiskt nu då, sedan lång tid tillbaka, ett standardiserat begrepp. Det finns en standard för att jobba med användbarhet som till och med har kommit så långt nu så att man skulle kunna märka konsumentprodukter med användbarhet ungefär som man märker kylskåp med energiförbrukning och sådana saker. Och jag har då, till skillnad från de kanske mer spektakulära, framåtsyftande forskningsprojekt som min första bild visat på, så har jag ägnat mig åt någonting som jag tycker är superviktigt. För jag, i likhet med Lina, jag är väldigt engagerad i att jag vill att människor måste få ett bättre och drägligare liv med hjälp av IT. Så jag har ägnat mig åt det mest komplexa arbete man kan tänka sig. Kontorsarbete, administrativt arbete, där folk, det här är från olika statliga myndigheter, spenderar 90% av sin arbetstid framför en datorskärm hela tiden. Belastningsbesvär, stress, olika typer av åkommor som man råkar ut för till följd av det här långsamma och monotona arbetet som man håller på med.
Och dessvärre, trots all teknikutveckling vi har, så har det inte hänt så jättemycket i de här sammanhangen. Det är 20 år emellan de här bilderna från en arbetsplats på en statlig myndighet. Kan ni se utvecklingen? Vi har fått fler färger på post-it-lapparna. Och bildskärmen har blivit platt. I övrigt så är tekniken i stort sett densamma som man hade där. Sociala medier letar sig in mer och mer i de här sammanhangen. Men det går fortfarande ganska långsamt i det arbetsrelaterade. Det är fortfarande sett som någonting som är, håller på med fritidssysselsättningar när man använder sig av de här sakerna. Väldigt ofta när man håller på med de här grejerna så visar det sig att de som bygger teknik, tyvärr allt för ofta för mycket män i de här sammanhangen, man har inte riktigt satt sig in i vem är det som använder de här sakerna. Hur ser de här användarna ut? Vad har de för behov? Var använder de det? Vad är det för devices man använder för att använda den teknik man håller på med? Och när man har hållit på med arbetsrelaterad teknik så är det givetvis ganska enkelt att gå ut och se och skapa sig en bild över de här sakerna. Men när man håller på med sociala medier och den typen av saker så får man ofta höra från teknikerna i de här sammanhangen att det går ju inte att gå och se hur de håller på med de sakerna, för det kan de ju göra vad som helst. Så vi kan inte få en bild, vi kan inte skapa oss en uppfattning över hur de här situationerna ser ut. Det kan man visst det. Man kan se, titta, upptäcka användning av teknik och särskilt användning av sociala medier överallt. Det här rekommenderas inte att prova. Det stör bilkörningen ganska mycket och är väl också olagligt numera att hålla på med den här typen av saker. Men det används i väldigt många olika sammanhang. Gå bara runt och observera hur folk går på gatan med sin mobiltelefon så här och går nästan in i lyktstolpen eller råkar gå ut i vägen av misstag och så vidare när man håller på och interagerar med sin teknik. Jag ville ta ett exempel också som är väldigt aktuellt. Det är ju deklarationstider. Hur många här inne deklarerade inte elektroniskt? Ja, fortfarande några stycken som gör det. Ni vet det att det är otroligt stora kostnader förknippade med olika deklarationsformer. Och ni som deklarerar pappersformsmässigt, ni är de som kostar samhället allra mest i de här sammanhangen och håller på. Att deklarera är nu Sveriges mest populära IT-tjänst. Alltså det är många fler som deklarerar med hjälp av sådana här tjänster än som röstar i Melodifestivalen. Bara en sån sak. Och då kan man ju fundera över vad händer då när man använder den här typen av medier, när man kan göra det på det här sättet. Jag försökte hjälpa min dotter som skulle deklarera för första gången i sitt liv här för några dagar sedan att lämna in sin deklaration i det hela. Och man blir lite förfärad över vilken uppfattning man får över vad det här är. Och här kommer ett citat från mitt hemland då, från Tone Brattetej på universitetet i Oslo som har tittat på det här med deklarationer. Hon har forskat mycket på deklarationer. Vad händer när folk lämnar in sin självangivelse, som det heter, till skattemyndigheten? Då visar det sig att folk har tappat begreppet över vad är skatt för någonting. Därför har det blivit så enkelt att deklarera. Så vi som så att säga har levt med ett antal generationer av olika typer av deklarationsblanketter, vi har ett förhållande till vad skatt är. Vi förstår att skatt är någonting som vi betalar in för att stötta de samhällsfunktioner som finns. Helt enkelt på grund av att vi räknar ut hur stor andel det här är. Vi börjar fundera över vad ska de här pengarna användas till och olika sådana här saker. Men i den här forskningen så har det visat sig att de särskilt ungdomar som använder de här tjänsterna har tappat uppfattningen över vad är skatt för någonting. 25% av alla som ringde in i de här sammanhangen förstår inte ens en gång begreppet procent, vad det är för någonting.
Och då är det klart att, väldigt många av de som ringer in, det är de som kanske har störst problem. Men det är ändå förfärande höga siffror i sådana här sammanhang. Det ledde till att jag ville ge mig på att jobba med en annan grupp som jag tycker är väldigt intressant och viktig att jobba med. Här är en av mina forna kollegor som doktorand. Fredrik Larsson, han var doktorand i datavetenskap vid Uppsala universitet. Jag vet inte om ni ser något speciellt här med Fredrik och hans arbetssituation i det hela. Framförallt ser man hans dator, skärm här, står lite grann längre bort och är dessutom avstängd. På grund av att Fredrik är blind sedan födseln. För honom så är det som han interagerar med, det är ett antal nålar som sticker upp här som är det han använder sig av för att läsa den här skärmbilden. Och här kan man också då spela upp talad text för det som man försöker läsa i det här. Och så har han ju snabbat upp hastigheten på de här sakerna. Och erbjöd sig också då tävla en gång över vem kan läsa snabbast. Så han gav mig ett papper med en text. Och sen skulle vi läsa tillsammans. Sen sa han, jag kom först. Därför han hade skruvat upp hastigheten. Så han kunde snabbare ta sig igenom den här texten. Och bilda sin uppfattning över den. Än vad jag kunde som skulle läsa texten i de här sammanhangen. Så vad det här handlar om är då tillgänglighet. Och begreppet tillgänglighet är så att säga en vidareutveckling av det här med användbarhet. Tillgänglighet har många tolkat som att det handlar om att det ska vara så bra som möjligt för vi som så att säga har alla våra sinnen i full funktion. Men för en funktionshindrad så räcker det om man nätt och jämnt klarar av att göra saker och ting. Då är det tillgängligt. Man får tillgång till någonting. Men så är det inte meningen att det här begreppet ska uppfattas. Och det här har man jobbat med i ganska många olika sammanhang. Jag brukar illustrera det här med följande foto från Shanghais flygplats. Som jag tycker är väldigt illustrativt. Till vänster här borta så har vi den toaletten för män och kvinnor. Öppen portal, bred. Alla kan komma in i de här sakerna. Till höger har vi handikapptoalett. För att öppna den här handikapptoaletten så måste man trycka på en knapp som sitter så pass högt upp så man måste kravla sig ur rullstolen lite grann för att nå upp och trycka på den. Men det hjälper inte, för då kommer man märka att det står en skylt här på out of order. Det är knappen som inte fungerar. Så jag rusar då fram och försöker då öppna dörren för att hjälpa den här personen in på toaletten, varpå jag märker att de standardrullstolarna inne på flygplatsen är för breda för att köra in på den här toaletten. Det är inte likvärdig användning. Det är inte likvärdig användning att någon ska behöva ta en ramp upp på lastkajen bakom huset för att komma in i huset medan alla andra kan köra in genom den öppna vägen in. Det här är en grupp människor som är väldigt stor. Och som har en väldigt diversifierad typ av olika sammansättningar av funktioner som man kan jobba med. Och som vi måste bli mycket, mycket bättre att jobba med. Och personer med olika typer av funktionsnedsättningar har vi jobbat ganska länge med. Men nu i det senaste så har jag fått en fantastisk ny doktorand, Stefan Johansson, på företaget Funka Nu, som industridoktorand hos oss. Som då jobbar med IT för mentalt och psykiskt funktionshindrade. Vi har haft ett projekt hos PTS som PTS innovationstävlingar har finansierat för att se till hur kan IT hjälpa de här personerna. Bara för att förstå vad är mentalt och psykiskt funktionsnedsatta personer. Det kan vara personer som har genomgått svåra sjukdomar, svåra depressioner. Det kan vara folk som har en läkarutbildning eller en forskare eller vad man är. Men av en eller annan anledning så har man drabbats och faller igenom hela samhällsnätet överhuvudtaget. Många av dem är hemlösa. Många av dem har drogproblem. Många av dem har stora svårigheter att överhuvudtaget interagera. Det här är en grupp som är helt bortglömd i statistiken. Därför det här är en grupp som inte orkar svara på enkäter.
undersökningen Svenskan och internet till exempel, som då försöker mäta hur det står till med IT-användning överhuvudtaget. Det finns inga i den här målgruppen som har lyckats svara på en sån enkät, för man behöver ofta hjälp i de här sammanhangen. Så det här är en grupp som jag har jobbat med som är otroligt spännande och för vilken sociala medier är otroligt viktigt. Väldigt många av dem som är hemlösa, har drogproblem eller den typen av saker och ting, kan ofta ha tillgång till mobiltelefon eller den typen av saker. Och där ett socialt medium kan vara kanske den enda vägen man kan få kontakt med folk som kan hjälpa en vidare på olika sätt i de här sammanhangen. Det har visat sig att i forskningen tillsammans med de här personerna så har det handlat mycket om bilder. Att ta fram bilder för att försöka visa och illustrera och hjälpa en att tänka på vad är det för behov man har i de här olika sammanhangen. Det var en bild för att försöka illustrera vad är det nätverk av olika personer som en person som har drabbats av psykiska funktionshinder behöver stå i kontakt med för att klara av sitt dagliga liv i det, överhuvudtaget. Och hur mycket kontaktpunkter man behöver ha i den här typen av olika sammanhang. När man visar den här typen av bilder för de här personerna så kan man till och med börja gråta. För att de börjar gråta för att det här är första gången som någon verkar ha förstått vad det är man är ute för. Vad det är som drabbar en på olika sätt och vis. För några år sedan så fick jag ett uppdrag att hålla på med digitaliseringen. Jag har försökt en bild jag tänkte hoppa över, men nåväl. Jag har försökt att jobba med att säga att vi som är forskare måste bli mer relevanta för samhället. Vi måste göra mer forskning som faktiskt blir nyttig och som kan användas på olika sätt och vis i det hela. Därför brukar jag omnämna mig själv som aktionsforskare. Jag vill vara med ute i projekt, vara med, försöka förändra saker och ting och samtidigt studera och teoretisera och försöka förklara och generalisera baserat på de saker man är inblandad i. Jag tycker att vi som forskare har den skyldigheten ofta att ge oss in i sådana här sammanhang. Så då när jag då för vad blir det, 1,5, snart 2 år sedan fick frågan om kan du tänka dig att leda digitaliseringskommissionen från IT- och energiminister Anna-Karin Hatt. Det var lite svårt att säga nej till ett sådant uppdrag. Trots att jag har ett annat heltidsjobb så att säga. För här var ju verkligen en chans att få komma med och försöka påverka vår IT-politik. Försöka mäta och följa upp vad är det som händer överhuvudtaget i sådana här sammanhang. Jag tänkte ägna lite resten av min tid och berätta lite grann om de saker vi gör där och hur det kopplar tillbaka till de här omsorgen som man har om olika användargrupper och hur det hänger ihop. Vårt uppdrag styrs väldigt mycket av dokumentet längst bort till vänster här, den digitala agendan. En av de saker som Anna-Karin tog fram som en av de första grejerna som IT-minister i de här sammanhangen. Som ska beskriva målsättningen för vart vill vi komma med Sverige vad gäller IT och IT-användning. En av delarna var att man skulle tillsätta en digitaliseringskommission. Jag blev utsedd till ordförande för den 2012. En gång om året ska vi lämna delbetänkanden och redan för drygt ett år sedan så kom det första delbetänkandet i de här sammanhangen som då försöker att måla upp och kartlägga det här ekosystemet vi har av olika aktörer som jobbar inom de här sakerna. Vi försökte mäta hur står det till med Sverige på olika sätt och vis. Vi försökte ta reda på vad har man faktiskt redan gjort så att vi inte föreslår att man ska göra om saker och ting som redan är gjort i de här sammanhangen. Vårt uppdrag är, det finns ju ett direktiv då som styr vad det är man ska jobba med i de här sammanhangen. Vi ska analysera utvecklingen. Vi ska försöka mäta och sätta siffror på det IT-politiska målet och hur väl vi kan uppnå den typen av saker. Vi ska också visa på digitaliseringens möjligheter. Vad skulle man kunna göra med ett mer digitaliserat samhälle om man fattade så att säga, rätt beslut i de här sammanhangen och drev utvecklingen vidare i det läget?
Det var också ett antal företag och organisationer som hade signerat den digitala agendan som säger att vi som organisation, vi vill vara med och driva landet i den här riktningen. Och för att göra det så tänker vi committa oss till att göra följande olika saker. Så skrev man under på det och blev på så sätt en del av den här digitaliseringsarbetet som man skulle jobba med olika sådana här sammanhang. Vi har till min hjälp då, som ordförande, så har jag ett kansli som man jobbar med i de här sammanhangen. Och som en pandang till vad Lina pratar om här i det hela, så tre killar och fyra män. Och kanslichefsrollen tillsätts nu här. Anna-Karin sitter och väljer mellan två kandidater, en kvinna och en man, i de här sammanhangen. Det ska bli lite intressant att se vad det är hon kommer välja i sluttampen i det här. Jag hade hoppats kunna tala om vem det är, men mötet är inte färdigt än i det här sammanhanget. Men kanske möjligtvis blir det så att balansen blir det är ändå så att balansen inte är till männens fördel, även om det blir en man. För Erik jobbar bara 20% och jag är bara ordförande, ett breviduppdrag i de sammanhanget. En av de viktigaste målgrupperna för digitalisering överhuvudtaget och för användningen av sociala medier överhuvudtaget är våra ungdomar, våra barn och ungdomar. Så därför så sa vi direkt när vi startade digitaliseringskommissionen att vi vill inte ha en traditionell expertgrupp av bara så att säga kända namn i den här branschen som är med och debatterar det här. Vi vill ha de riktiga experterna. Så vi tillsatte Lilla kommissionen som är en expertgrupp med barn 8-18 år gamla. Två från varje stadium, från olika delar av landet, från olika kulturell bakgrund och så vidare. Som hjälper oss, som förklarar för oss var är vi på väg i de här sammanhangen. Vad ser man för behov utifrån från de världar de befinner sig i, inte bara i skolan utan även i livet i stort i de här sammanhangen. Och Kristina Alexandersson på Internetfonden som hjälper oss mycket i det här jobbet, hon har fått en följande bild av som jag tycker är så bra. När man i interaktionen med barn ska försöka få en beskrivning av vad är internet för någonting? Internet är en tidning typ. En väldigt modern tidning eller också en karta. Det är som en väldigt stor hjärna till exempel, som massa vetenskapsmän, kvinnor som slår ihop sina smarta huvuden. Man får väldigt kloka, tydliga beskrivningar när man jobbar med, interagerar med barn. Vi har också en vuxen expertgrupp som vi jobbar med också i de här olika sammanhangen. I målsättningen för IT-politiken så står det ju att Sverige ska vara bäst i världen på att utnyttja digitaliseringens möjligheter. Bäst i världen. Det förpliktigar. Det är inte så att vi ska vara bland de bästa, utan vi ska vara bäst i världen är vad man har satt upp som mål. Och så har man i den digitala agendan då lyft fram fyra stycken fyra stycken strategiska områden som man vill man ska jobba med. Det ska vara lätt och säkert att använda tekniken. Vi ska ha tjänster som skapar nytta. Det ska finnas en infrastruktur för att kunna jobba med de här sakerna. Och vi måste fokusera mer på IT:s roll för samhällsutvecklingen i stort. Någonting som också Lina pratade om mycket här inledningsvis. Redan innan vi började så hade man ju i den digitala agendan delat upp den här världen i de här olika politikområdena som man jobbar med. Mycket utifrån hur regeringskansliet är organiserat faktiskt. Och här kan man hitta då en mängd olika insatsområden som är viktiga att fokusera på. Det är väldigt mycket att ge sig på och ge sig i kast med på en gång. Så vi valde ut då fem stycken områden som vi ville börja att jobba med. Och så vi kan ju glädjande se nu att en av de områden som vi först av allt gav oss på och diskuterade ganska mycket, nämligen IT i skolan. Att det börjar kanske hända saker och ting där. Att efter att ha haft då en utbildningsminister som inte har pratat så särskilt mycket om IT eller som kanske rent av har skytte i debatten i olika sammanhang, så börjar man helt plötsligt nu öppna dörren för att vi kanske borde ha en strategi för IT i skolan. Vi kanske borde fokusera på de här sakerna mer. Och det är lite fascinerande när jag då kommer till min sons då, skola.
han är 14 år gammal i det hela, så har de då precis nu infört en regel som förbjuder den att använda teknik, förbjuder den att använda mobiltelefoner även på raster. Läraren motiverar det här med att barnen kommunicerar ju inte med varandra när de har telefon. Och att säga då en sån sak när vi är på en sån här konferens som handlar om de här sakerna, då har man ju verkligen inte förstått det. Och jag försökte snarare föra fram argumentationen att är det någonting barnen gör i stor utsträckning när de håller på med sin teknik, så är det faktiskt kommunicera i mycket större utsträckning än andra såna här saker. Man får låsa in sina mobiltelefoner och samtidigt så får man i bästa fall då datorer att använda som är sämre datorer än mycket av de mobiltelefoner som de har med sig och som de får låsa in i de här sammanhangen. Vi ska mäta och följa utvecklingen. Det finns mängder av olika mått på hur sådana här saker ser ut. Jag har bara tagit några axplock för att visa på hur det här ser ut. Det här är från World Economic Forum som då mäter någonting man kallar för Network Readiness Index, som försöker mäta hur det ser ut med digitaliseringen. Här då i 2012 års undersökning så var Sverige på första plats. Om man tittar på siffrorna, jag förstår att det är svårt att se dem just här uppifrån, så ligger det ganska nära varandra i de här sammanhangen. Så 2013 när den nya rapporten kommer, då visar det sig att då har Sverige halkat ner till tredje plats, omsprungna av Singapore och Finland. Det betyder inte att Sverige inte utvecklas. Det händer jättemycket fantastiska bra saker i Sverige och det utvecklas på många olika sätt och vis. Men det finns en mängd andra länder där det sker mycket mer kopplat till IT och IT-politik i de sammanhang. Så det finns klara behov av att göra saker i de här sammanhangen. Från International Telecommunications Union har man en likartad mätning i till exempel. Här ligger Sverige på andra plats och Korea är en klar vinnare i de här sammanhangen. De nordiska länderna ligger alla på topp 5 placeringar, alltså plats 2-6 i de här sammanhangen. Men kanske mest intressant är de länder där man snabbast vinner positioner i den här kapplöpningen om de här sakerna. England har från 2011 till 2012 gått från 11:e plats till 8:e plats till exempel. Vi vill inom digitaliseringskommissionen då tillgängliggöra alla de här data på olika sätt och vis, så man kan se, förstå och själv bilda sig en uppfattning om hur det här ser ut. Så att ni kan själva gå in på digitalasverige.se som där alla data vi har tagit reda på överhuvudtaget finns transparent tillgängliggjorda för er, så att ni själva kan kombinera olika saker och titta på hur står sig Sverige i förhållande till andra länder i utvecklingen. Och det här är meningen att det här är plats som vi ska fortsätta utveckla och uppdatera med tiden när det kommer ny information i det. Vårt andra delbetänkande kom 13 mars. Ja, det här var vårt första delbetänkande. Jag tänkte inte prata så mycket om det eftersom jag redan egentligen har pratat om det, utan ta det andra delbetänkandet som kom 13 mars klockan 13:13 överlämnade vi det. Där fokuserar vi på området IT i skolan. Just därför att vi tycker att det är ett sådant angeläget område att jobba med. Där det finns så himla många olika saker att kunna göra för att Sverige ska kunna nå en framstående position i de här sammanhangen. Vi vet utifrån de undersökningar som har gjorts inom IT i skolan att vi har en väldigt bra hårdvarutillgång i de allra flesta delarna av landet. Vi har bra tillgång till datorer, även om variationen är väldigt stor. Det finns de som har 1-1, alltså en dator på en elev. Men de sämsta 11,5 elever per dator, som spännvinden är väldigt stor i de här olika sammanhangen. 15% av svenska 14-åringar använder aldrig datorer på lektionstid. Hur ska man klara sitt yrkesliv, sitt liv överhuvudtaget, om man inte kommer till att använda de här hjälpmedlen i skolan i den utveckling man gör?
Så det här ville vi verkligen fokusera på, så därför så tog vi det här andra delbetänkandet vi tog fram och verkligen fokuserade på skolområdet. Vad är det man kan och bör göra i de här sammanhangen? Och varför göra det förstås? Ja, ni har alla följt debatten, så ni vet säkert alla möjliga olika sådana argument för, som att minska digitala klyftorna, öka jämställdheten, öka kvaliteten i undervisningen, öka effektiviteten, förbättra lärandet och alla möjliga sådana här saker. Och vi har ju tydliga argument för varför det här behöver göras. Bara titta på PISA-undersökningen som har lyfts fram i många olika sammanhang. Där vi ser ganska förfärande resultat för Sveriges del. Och särskilt också dåliga resultat kopplat till pojkars lärande. Pojkars förmåga att lära sig grundläggande läskunnighet och så vidare. Där vi ser att de är oftare mer på att använda tekniska hjälpmedel. Det är ju som så att vi tar ju oftast till oss när vi lär oss, vi i den generationen som vi är här, när vi har lärt oss det här så har vi lärt oss först läsa och sen skriva. Men i dagens samhälle i större utsträckning när man börjar använda tekniken tidigare så börjar man skriva lika snabbt som man börjar läsa så att säga i de här sammanhangen. Och som skapar bättre förutsättningar för lärandet överhuvudtaget. Andra ganska förfärande siffror som vi såg i det hela. Det här är då ett sätt att försöka visualisera hur mycket tid som lärare lägger på kompetensutveckling. Alltså Sverige här befinner sig på samma nivå som länder som Irland och Malta på hur mycket tid man lägger på kompetensutveckling då i jämförelse med EU-länder. I jämförelse med sådana länder som Spanien, Portugal, Polen där man lägger där mellan 71-76% av lärarna lägger mer än 6 dagar om året på kompetensutveckling inom de här. Så vi kom fram med 6 stycken konkreta förslag, prissatta och så att säga hyfsat färdigutredda i de här sammanhangen. Just nu så sitter departementet och analyserar och ser vilka av de här skulle kunna gå att genomföras. Och vi har fått väldigt positiv återkoppling för de här sakerna. Så vår tydliga förhoppning är att nu äntligen kanske det kan komma någon form av krafttag kopplat till det här med IT i skolan. För det är en av de absolut mest centrala sakerna att göra för att kunna förändra vårt samhälle i de här. Sen har vi den här digitala agendan som vi jobbar med. När vi går igenom och tittar på det här dokumentet. Alltså tänk er det, dokumentet kom då 2011. Det skrevs då under slutet 2010 redan. 5 års tid kommer det vara vid tiden när digitaliseringskommissionens uppdrag är över. Det är väldigt lång tid. Redan idag när vi går igenom och tittar på de 170 åtgärder som man föreslår i de här sammanhangen så är det bara en handfull som ännu inte är gjorda. Varav några av dem kanske inte heller ska göras i de här sammanhangen. Så det här är ett dokument som är på väg att bli obsolet. Fortfarande så är målen som är uppsatta i de här sammanhangen är bra mål på olika sätt och vis. Men det händer konstiga saker här med min presentation. Men däremot så finns det ett behov av att ta fram en ny agenda. Att komma vidare med hur ska vi gå vidare i utvecklingen i de här sammanhangen. Så digitaliseringskommissionen kommer att ägna slutparten av sin tid att försöka blicka framåt. Titta på hur bör vår IT-politik se ut för att vi ska kunna möta framtidens utmaningar snarare än dagens utmaningar i de här sammanhangen. Och vad finns det för behov som man har att titta på i de sammanhangen. Och bara för att ta ett exempel på hur man kan se på det. Den här gamla uppdelningen på sakområden. Prata om IT i skolan till exempel. Den är ju så begränsande att titta på. Idag är det ju som så att lärande, det är någonting vi håller på med hela livet. Vi vet ju hur statistiken ser ut från svenskarna och internet där vi har hämtat väldigt mycket av vår statistik kopplat till IT-användning. Så vet vi ganska väl hur det ser ut med IT-användningen. Jag tänkte visa några siffror kopplat till de sakerna som man kan relatera till om bara min dator vill ta sig fram i de sammanhang. Till exempel så är vi
bäst i Europa när det kommer till att vara online. 89% av svenskarna är online. Det är siffror som har hållit sig ungefär stadigt på den här nivån under de senaste åren. Ifrån svenskarna och internetundersökningen från i november förra året. Och då är det lite intressant att titta, gräva och borra lite grann i det här. Vad beror det här på? Jo, om man tittar på de här ålderskategorierna, vilka är det som är online i det här? Och här är då en beskrivning över de som inte använder internet i olika åldersgrupper. 61% av dem över 76 år till exempel. 20% av dem mellan 66 och 75 år och så vidare neråt är de som inte använder internet. Så vi ser att det är mycket i de äldsta åldersgrupperna som man inte använder internet. De facto är att i unga åldrar, det är där som internetanvändningen har växt allra mest. Enligt den här undersökningen så är snart 50% av alla tvååringar använder internet. Ganska fascinerande. En del tycker ganska förfärande siffror i de här sammanhangen. Just eftersom vi är på den konferens där vi är också, barn och ungas användning av sociala nätverk startar väldigt tidigt. Jag fick en sån här uppmaning att gratulera min son på hans 20-årsdag. Min son är 14 år. Men skälet till att jag fick det här, det var att han var ju tvungen att ange en annan ålder för att kunna få komma in och använda sig av Facebook. Och så hade han inte uppdaterat den när han hade blivit äldre. Och sen helt plötsligt så får jag då besked när man är kompis med honom att man kan göra den här typen av grejer. Så användningen av sociala nätverk här, den orangea kurvan i de här sammanhangen, går raskt upp från 7 års ålder upp till nästan uppåt 80% här i de som är 10 år och uppåt. Så att utvecklingen sker väldigt snabbt. Om vi vill sprida digitaliseringen på olika sätt och vis, och en av de punkter som är intressanta, det är alla de som inte använder tekniken. Vilka är det av de 1,1 miljoner svenskar som inte är online? Var befinner sig de? Vad är de? Varför är de inte online? Och då visar det sig, och det här är siffror som för varje år går upp då, 77% är det i senaste undersökningen som inte använder det. Förlåt, det står 1,2 miljoner där, det ska vara 1,1. Som inte använder det för att de inte är intresserade. Man ser ingen nytta med att använda sig av den här tekniken. Varför är det så? Går det att hitta och skapa och förstå varför man inte använder sig av tekniken? Ja, en av mina teorier bakom det här, det är det att jag tror att det är just när man pratar om datorer, när man pratar om teknik på det sättet som vi gör, när vi pratar om IT, så är det någonting som många ställer sig lite främmande inför. Men om man snarare börjar se på tekniken mer som ett kommunikationshjälpmedel, ett hjälpmedel att stå i kontakt med många personer på olika håll och kanter, så blir det en helt annan syn på det. Vi grejade en iPad till min svärmor. 77 år gammal, artros och knöggliga fingrar som har svårt att hantera det. Hon har inte riktigt gillat det här med datorer på olika sätt och vis. Men en iPad, det var ingen dator för henne. Och genast växte användningen på olika sätt och vis. Mycket var det för att det här var ett kommunikationshjälpmedel. Och kommunikationen var ju inte med hennes dotter då, utan gärna över generationsgränserna. Två generationer är barnbarnen hjälper mormor och använda de här sakerna. Öppna Skype, välja dela skärm och så ta mormor i den digitala handen och vandra genom den digitala djungeln och visa på hur man kan göra olika saker och ting. Nu klickar du där. Nej, lite mer upp till höger. Där, ja just det. Ser du nu händer den här typen av saker. Så att det finns väldigt stora goda förutsättningar för att jobba med de sakerna. Jag skulle vilja lämna er med två stycken insatsområden som jag tycker är väldigt viktiga att fokusera på i det kommande livet. Vi står snart inför ett EU-val här, och det är ju supervalår, det är val i höst också i det hela. Jag har det här ärofyllda uppdraget att vara digital champion, som det heter, som där min chef och vicepresidenten i EU, Nelly Kroes, som är en
otroligt fascinerande ikon i de här sammanhangen att jobba med digitalisering på olika sätt och vis. Hon har infört en roll som digital champion för att jobba med att se till att så många som möjligt i våra länder kommer online. Självfallet så är det en relativt enkel uppgift i ett land som Sverige, tycker hon åtminstone i sådana här sammanhang. Hon säger, you're the digital champion of Sweden, your task is easy. Jag tycker kanske inte det är så enkelt att vara det land som ligger längst fram, för man kan så att säga inte kopiera andra i de här sammanhangen, utan man måste komma med egna lösningar. EU har målat upp två stycken utmaningar när det kommer till digitalisering och framtiden för att vi ska kunna fortsätta vara en framgångsrik region i världen. Givetvis så är ungdomsarbetslösheten en överallt annan skuggande faktor i det hela. Och då kan man se till det att IT-området är ett av de områden där vi har minst av allt arbetslöshet. Där det de facto saknas arbetskraft. Och när man har tittat över det här så har man kunnat konstatera då i mätningar, uppskattningar som EU-kommissionen har gjort, att mot slutet av 2015 så kommer det i EU-regionen saknas 900 000 arbetsföra personer inom IT-området. Det är en av de absolut mest avgörande faktorer. Vi måste få fler personer att intressera sig för att jobba med IT. Då måste vi få fler personer att vilja läsa och studera IT. Fler personer att förstå att den utbildning de har faktiskt betydelse för det här området också, så att man kan ägna sig åt de sakerna. Och det har man då gjort på EU-nivå genom att ta fram det man kallar Grand Coalition for Digital Jobs, där man ska jobba med hur kan olika företag och organisationer jobba med till exempel internships för att skapa möjligheten för många att komma online. Det är den första saken. Den andra saken, det är det faktum att den digitala kompetensen överhuvudtaget inte alls är på den nivå som man skulle vilja ha den som. 53% av alla personer som arbetar med IT känner att ens digitala kompetens är så dålig som man inte vågar söka sig ett nytt jobb. Man känner sig förtrogen inom den sektor där man befinner sig, de verktyg man har och det man klarar av där. Man kanske inte egentligen trivs på jobbet, man kanske inte presterar bra, man kanske inte är effektiv, man kanske inte mår bra överhuvudtaget. Men man känner att ens digitala kompetens är inte tillräcklig för att ge sig ut på arbetsmarknaden och ställa sig till förfogande för andra jobb i de sammanhang. Så att jobba på att öka den digitala kompetensen brett över hela bredden. Från de här tvååringarna som använder internet till de som är 76 plus i den här tabellen. Alla behöver jobba på att utveckla den digitala kompetensen. Och så måste vi få fler personer att vilja jobba med IT-utvecklingen överhuvudtaget. Det var de budskap jag ville föra med i de här sammanhangen. Och jag kan bara flika in i vad Lina sa i det sammanhanget. Att en av de bästa sätten att göra det är att rösta. Tack så mycket för mig. Tack så mycket för det. Det du säger väcker ju en hel massa frågor. Det har kommit en del frågor. Som vi har någon liten minut. Du behöver inte läsa. Jag har koll på dem. Du kommer ihåg dem. Vad bra. Det är därför jag är här. En fråga som kopplar till det, jag får omformulera den. För att det du pratar om i egenskap av ordförande för den här kommissionen då, det är ju att digitalisering är så himla viktigt. Mm. Är det så himla viktigt? Det låter nästan som att det är ett självändamål. Är det inte ett medel för att nå något annat mål? Jo, men givetvis är det ett medel för att nå andra mål. Men om man tänker sig att man tittar på en partiledardebatt. Om jag tittar på partiledardebatterna i det senaste. Hur många gånger hör man dem nämna ordet IT överhuvudtaget? Samtidigt så vet vi att det är det området som har lägst
arbetslöshet överhuvudtaget. Det är ett område som om man fokuserade mer på det området faktiskt skulle kunna vara en del av att hjälpa till att lösa arbetslöshetsområdet. Om man kan omkanalisera de som saknar jobb inom de sammanhangen till att komma in i det området. Så på så sätt är det ett väldigt viktigt område. Det diskuteras också väldigt mycket runt omkring skolan och de bristande resultaten i skolan. Och jag tror väldigt mycket på IT som en möjliggörare för väldigt många av de problemen vi ser kopplat till skolan, både kopplat till vilken pedagogik man har, kopplat till hur man bygger digital kompetens, kopplat till hur man skapar kreativitet, kopplat till nya former för lärande och så vidare. Så att jag tror att det är ett mycket viktigare medel och inte bara en marginaliserad del bland många. Om jag omformulerar så här, kan man leva ett fullgott liv utan internet? Ja, men det är väl klart att man kan göra det. Jag brukar ofta få den här frågan, är meningen verkligen att alla ska komma online? Kan du svara på den? Ja. Men det är det väl aldrig. Men av de här 77% av de här 1,1 miljonerna som inte vill komma online, så består inte det bara av att man tycker att man har ett fullgott liv utan de här sakerna. Utan väldigt många av dem som då lotsas in på att börja använda sig av de här hjälpmedlen hittar nya saker. Man hittar ett större socialt umgänge i de här sammanhangen. Kanske man hittar nya områden man kan ägna sig, man hittar nya kompetenser man kan odla i de sammanhang och så vidare. Så det finns ett mervärde i digitaliseringen. Absolut. Som man inte då kan komma åt om man då står utanför. För att det är ju frågan då, de gamla då och ovilliga var ett frågetecken här i flödet. Vad gör man med dem som inte vill? För det som jag ser och det du pratar om, det är ju det som vi mycket hör och ser att det satsas så mycket på i skolan och IT och som du säger också arbetsmarknaden. Är det risk att man då glömmer de här som, det är ju fåtal i stora hela, glömmer dem och satsar allt krut på digitala resurserna och de som använder digitala resurser, och sen så sitter vi andra där, eller de som då inte använder det och inte får den informationen de behöver, inte får den kunskapen och så vidare. Finns det marginaliseringsrisk i detta? Nej, alltså jag tycker att det finns en mängd olika grupper som är olika stora som av ett eller annat skäl står utanför samhället, och det började med att visa på till exempel då många av de funktionshindrade som i väldigt stor utsträckning står utanför arbetslivet, där man med digitala hjälpmedel faktiskt skulle kunna vara en del av ett yrkesliv i olika sammanhang. Det är en ganska given faktor. När man tänker på många av de äldre så är det givetvis många som kanske inte vill eller inte ser nyttan av de sakerna. Då är ju frågan då, ska man tvinga dem in i de här sakerna? Nej, men vi är ju inte ett samhälle i Sverige som vill göra det. Men man kan bara se som ett roligt exempel i de där sammanhangen. I Danmark till exempel så har man mer eller mindre då tvingat alla in i den här digitaliserade världen genom att låta tjänster som att deklarera till exempel, det går bara att göra online. Och då är det frågan, ja, vad hade det för effekter då när man genomförde de där sakerna? I ett svensk kontext så skulle man kunna tänka sig att det skulle bli väldigt stora protester. Hur kan man tvinga alla att komma online? Men i Danmark så hade det här ganska positivt gensvar på det stora hela i det hela. Så de tvingade och uppskattade att bli tvingade? Ja. Framförallt så var det som så att det startade nämligen en mängd olika nya små startupbolag som då hjälper dem som inte automatiskt vill vara inne i de här sammanhangen. Så det skapade en ny marknad i de här sammanhangen. Och jag säger inte att man ska göra så i Sverige, men jag tycker det är ett intressant exempel att betrakta i det sammanhanget. Mm. Vi följer ditt och Digitaliseringskommissionens arbete vidare. Tack så jättemycket för idag. Tack. Och nu så får du gå av scenen och jag ska informera om att vi ska dricka kaffe. Och klockan, ja, naturligtvis. Vi tackar Jan Gulliksen. Och vi dricker kaffe 5 minuter snabbare än vad vi hade tänkt. Så vi samlas 3:30 igen. Och då ska vi lyssna till Kent Öberg från UD om hans och UDs resa med sociala medier. Så att välkommen åter 3:30.